För oss är naturen det självklara klassrummet. Kroppen kommer i rörelse, sinnena stimuleras och man får ett fördjupat lärande. Vi vet att det finns många hälsofördelar. Vi vet att när man kommer ut i naturen som barn så bryr man sig om den som vuxen. I skolan når vi alla barn genom Friluftsfrämjandets utomhuspedagogik. Vi finns i över 500 förskolor och skolor runt om i Sverige. Genom Ur och Skur, Skogsmulle förskolan och Skogshjältarna. Men riksdagens friluftsmål, ett rikt friluftsliv i skolan, går åt fel håll. Och det här tycker vi är problematiskt. Och speciellt om man är ett barn. Så vi frågade Sveriges kommunpolitiker om de ser det här problemet precis som vi. Vi frågar dem också om de är för en friluftsmärkning i förskola och skola. Och vet ni vad? Svaret var ett rungande ja. Lösningen finns redan. Vi står redo och vi har kunskapen. Den dagen politikerna beslutar sig för att ta tag i friluftsmålet, ett rikt friluftsliv i skolan, då står vi redo. Och vi är övertygade om att hjälps vi åt så kommer alla barn få uppleva friluftslivet.